Hej och välkomna till denna film som ska handla om växthuseffekten och dess konsekvenser. Vad är då växthuseffekten? När inkommande solljus av kortvågig typ absorberas på jordens yta så värmer den upp jordens yta. Det som i sin tur ger ifrån sig den här värmestrålningen i jordytan. Och det här är strålningen som den uppvärmda jordytan ger iväg i form av värmestrålning är av långvågig karaktär. Och i atmosfären finns det då växthusgaser som håller kvar den här värmestrålningen. Om någon har varit inne i ett växthus någon gång så märker man att även om det är rätt så kallt ute så kan det vara rätt så varmt och behagligt inne i det här växthuset. Och på samma sätt fungerar hela jordklotet som ett enda stort växthus. Så alltså en viss del av värme strålar in, solen strålar in, men bara en del kommer att stråla ut igen. Och en del av värmen behålls på jordklotet. När vi pratar om växthuseffekten så är det väldigt lätt att man tänker negativt, att växthuseffekten är av ondo och bidrar till många problem. Men man får faktiskt tänka på att egentligen när man pratar om den här dåliga växthuseffekten så är det det negativa som av människan har orsakat. För faktum är att utan växthuseffekten så hade vi antagligen suttit här idag. Det behövs en växthuseffekt för att hålla en behaglig medeltemperatur på jorden. Utan växthuseffekten hade vi haft en medeltemperatur på minus 20 grader Celsius. Men tack vare växthuseffekten så har vi nu 15 grader Celsius, alltså det är 35 graders skillnad i medeltemperatur över hela jordklotet. Så det man ska tänka på här är att växthuseffekten i sig är inte något dåligt, men det vi pratar om nu i den här lektionen är istället den växthuseffekten som är utöver den vanliga, det som är åstadkommad av mänsklig aktivitet. Och det är genom att vi har ökat halten av de här växthusgaserna i atmosfären genom olika mänskliga aktiviteter. Ett begrepp som kan vara bra att kunna när man pratar om växthuseffekten är Global Warming Potential, GWP. Och det är bara för att olika gaser, det finns inte bara en växthusgas, utan det finns massa olika gaser som är växthuseffektiva. Och det här GWP-värdet för den här växthusgasen anger hur mycket den här påverkar helt enkelt hela växthuseffekten. Olika gaser, växthusgaser kommer påverka växthuseffekten olika mycket, men det också ska sättas i relation till hur stor mycket vi har av det här ämnet, den här gasen i atmosfären. Vi har här några olika växthusgaser. Vi har koldioxid till exempel. Vi har metan. Vi har olika fluorerade varianter och till exempel dikväveoxid. Vi ser att koldioxid, som man oftast pratar väldigt mycket om, har ett GWP-värde på 1. Medan svavelhexafluorid har ett GWP-värde på 23 900. Vi kommer komma tillbaka till den här igen. Vi kan börja med att gå igenom de här växthusgaserna lite mer specialiserat. Vi börjar med koldioxid som är den vanligaste växthusgasen. Källan till den här typen av gasen är förbränning av fossila bränslen framför allt, men också skogsavverkning. Skogsavverkning för att egentligen så behöver våra träd koldioxid som med hjälp av fotosyntesen gör att vi kommer att få syrgas tillbaka. Men när vi tar av massa skog så kommer inte skogen kunna ta upp den här koldioxiden som finns i luften. Och cirka en fjärdedel av all koldioxid som vi ser som finns nu i atmosfären kommer inte av naturliga orsaker utan är av mänsklig aktivitet. Om vi kollar på metan. Så bildas det när organiskt material bryts ner under syrefria förhållanden. Vi har till exempel risodling, boskapshållning och soptippar. Vi har dikväveoxid, eller lustgas som också kallas, som bildas för risodling bland annat. Har en omsättningstid på cirka 100 år, så det är rätt så lång tid. Och sen har vi också fluorerade gaser. Vi kallar dem för HFC,
FC och SH6. De här som vi såg, jag visade innan, har ju väldigt höga GBP-värden. Och både HFC och FC är av klorerad art. Det man också kunde se är att det fanns innan freoner som är förbjudna nu. Och FC och HFC är då utbytta eller ersättare till de här freonerna. Förutom de här växthusgaserna finns det också något vi kallar för indirekta växthusgaser. Och där har vi bland annat kolmonoxid, kväveoxider och några flyktiga organiska kolväten. De här kan bildas vid en ofullständig förbränning och bilda marknära ozon som också är en växthusgas. Så de är alltså till sig en växthusgas, men när de bildar den här marknära ozonen så är det en växthusgas. Så vi kan göra en tillbakakoppling nu. Jag pratade innan om att växthusgasens största bov egentligen kan man säga är koldioxid. Men den har ju också lägst GBP-värde. Jag vill att ni funderar lite, jag tänker inte ge svaret här nu. Men varför tror ni att man främst talar om koldioxiden när man ska prata om växthusgaser? När den har lägst GBP-värde? Fundera på det. Om vi går vidare med den här ökade av människan orsakad växthuseffekt. Vi har alltså inte den här normala som ska finnas för att vi ska ha en behaglig temperatur, utan det här som finns extra allt. Så kan man säga att det finns ju en tröghet att om vi gör ett utsläpp, ett ökat utsläpp av växthusgas idag, så kommer det att påverka även imorgon och det kommer påverka även om många år framöver. Det betyder att vi fortfarande får lida av sviter av utsläpp av vissa gaser som skedde för flera tiotals år sedan. Både växthusgas och också andra typer av gaser. Och det har att göra med att det finns en tröghet i effekten av de här ska visa sig. Men man ska inte beglömma att det finns idag en vetenskaplig enighet. Den här förvärrade växthuseffekten finns och den är ett resultat av mänsklig påverkan. Man brukar också när man pratar om växthuseffekten nämna global uppvärmning. Och det man kan se med den här globala uppvärmningen är ju att vi kommer ha nederbördsområden som kommer öka i mängd. Men sen kommer det också finnas de ställen som normalt sett har lite nederbörd och kommer få ännu mindre. Så att i områden där normalt sett är väldigt mycket regn kommer det regna ännu mer. Och i de områden normalt sett kanske har varit lite mindre regn kommer det regna ännu mindre. Så vi kommer se en förvärring av det vi redan har. Man kan se att det finns risk för sommartorka och för översvämningar. Och vi kommer också se att framförallt våra nordliga arter uppe i norr kommer ha svårt att överleva. Och vi kommer se en förändring av hur arterna, vilka som kommer finnas framöver vid den här globala uppvärmningen. Vi kan också förvänta oss att landisarna kommer att smälta, vilket kommer höja havsnivån. Vi vet ju inte idag exakt hur mycket vi kan förvänta oss att vår globala uppvärmning kommer att göra. Vi kommer inte hur mycket temperaturökning kommer att ske. Men vi vet att någonstans mellan 1,1 till 6,4 grader kommer det att öka. Men helt beroende på hur vi vårdar vår natur. Både som privatperson men också på politisk nivå. Så kan vi förvänta oss olika scenarier. Alltså allt från att det bara ökar lite, det kommer det att göra, till kanske lite mer. Och man tänker kanske man ser där 6,4 grader, det låter ju varmt och skönt. Men man får inte glömma att detta är ju en global uppvärmning, alltså för hela jorden. Det kommer som jag sa innan på den tidigare bilden att medföra allvarliga konsekvenser på alla delar av världen. Inte bara vissa delar utan alla kommer få ha konsekvenser. Alltså temperaturhöjningen i sin tur kommer att medföra förändringar av vindriktningar, temperaturer, nederbörd och förändrade kustlinjer. Och vi kommer också se att den här uppvärmningen kommer att gå snabbare över kontinenten än kustlinjerna. Som jag har nämnt innan så har jag pratat om växthuseffekten, men det finns ju även argument, även om de kanske inte alltid är sådär, vad ska man säga. Alltså det finns de som säger att växthuseffekterna inte finns i alla fall. Och då brukar de säga så här att vi har ju alltid sett att det finns varma och kalla perioder.
att något vi kallar för den kvartära tidsperioden har kantrats av de här istiderna och de varmare tiderna. Och varför är det då att vi har den här naturliga cykeln med varma och kalla perioder? Och vilka processer som bidrar till den här variationen? Det kommer jag ta upp på lektionen när vi träffas. Men framförallt vill jag att ni ska förstå att den här växthuseffekten, vi pratar om det här, så den förhöjda växthuseffekten av människan orsakad. Och den är inte omdiskuterad längre. Alla är enliga med att självklart finns det förhöjd växthuseffekt som av människan orsakat. Det var allt för den här gången. Tack för att du tittade.